6458, 6469 eller 6310. Ja, vilken graf och formel hör ihop? Ska vi titta på A först? Den A har vi 50, så ska vi titta redan på 50. Men den ska gå ner, därför det här är mindre än 1. Så vi har bara en som är 50 som går ner eller sjunker. Så det måste vara graf 2. Och den här är B är 100, börjar 100. Vi har en bara som börjar med 100, så kan vi ta den som är ettan redan direkt. Men den som är viktigt att ni förstår här är att det är sjunkande, eller den minskar på grund av 0,7 då. Det är mindre än 100%. Okej, 50 som ökar inte lika mycket som 1,4. Nu ska vi titta. Den här 1,4 är 4. Den som ökar mest. Den som lite mindre är 3. Så, det blev så.